Oh. Ooh. Ja, det var samma dag så. Oh, teammates! Hallå allihopa, detta är Coach the Glory. Jag kommer vinna över de här I-War. I-War. Vilka är med mig? Can I get an amen? Va? Can I get an amen? Hör man dem också? Va? Kör lite spass. Nej, vi kör fan modell. Kom igen nu killar, GG. Lycka till killar. Nu har vi roligt. Det är tanken som räknas. Följ efter mig, följ efter mig. Fort som fan ska det gå. Följ efter mig, fort som fan ska det gå. Kom igen nu. Ja, ah, ah, där har vi dem. Kom igen, stanna, stanna skiten med dem. Bara stanna, åh helvete. Ja, ta, nej det är synd. Rätt och lika nästa gång. Nej. Ja, det är synd killar. Kom igen, då har vi Tomo. Eller tar vi en soja, ska det gå. Akta bilen, för fan. Akta den. Åh man. Nej, det är synd. Rätt och lika nästa gång. Nu sätter den. Nu sitter den killar. Där har vi den. Nej. Kom igen nu killar. Coach of Glory, för fan. Va? Varför är ingen med och pratar med mig? Åh, det är synd Pontus, det är synd. Kom igen nu, har vi han. Härligt att se. Gudars skymning. Men vad fan är det här? Tyst nu Pontus, du förstör. Nej, får du inte gå härifrån. Pontus, om du inte har någon bra... Åh, oh, det är så jävla vackert att se. Ta han. Ja, det är synd. Jajamän. Ja, det var en långsam kille. Oh, det är synd. Kom igen, ta han igen. Nej, get raped. Jag menar, synd. Det är synd, Pontus, det är synd. Kom igen nu, stanna vid dem, stanna vid dem. Hur fan var det där gjorde? Kom igen nu, av han. Nej, det var synd. Rosengren FTV. Kom igen nu Parka, tagga här nu lite. Jag vill se kämpa glädje. Vi ska ha kul där på banan. Kom igen nu, tar vi han. Ja, det är synd, kom igen, ta han. Nej, det är synd. Det är synd Ponte, det är synd. Bättre nicka nästa gång, kom igen. Sen, nu tar du throwing-knifen. Nej, det är inte därför. Men du har ju för fan Coach of the Glory. Du borde vara glad. Han är inte där, han är inte där. Kom igen, fortsätt, fortsätt. Nu stannar vi dem inne i huset där. Ja, det är synd. Det är inte ens som jag lyckades. Jodå, jodå, du fick ju hitmål. Ja, det är synd. Det är synd. Det är lugnt, han är äldre än dig. Han har ett företag där. Han har ett övertag där när han är några år äldre än dig. Han var ju 87, vet du. Det är gammalt. En veteran.